Hej! Hejsan! Är det som Mats Nilsson? Just det. Vår fredagsprofil? Ja. Vad är du bra på? Båtar ner. Okej, jag ger mig. Jag tror att vi behöver ta in vår kampsportsexpert istället. In med honom. Joakim Borgård, kom in. Ah, jag var här får du lite riktig... Hävligt. ...motstånd. Ja, det gick ju sådär. Sådär, ja. Ja. Hur vinner du matchen härifrån? Armlös. Vad skönt att höra. Tack. Tack. Vilket eldprov. Ja. Kul att få komma hit och träffa dig. Jätteroligt att ha dig. Jätteroligt att ha dig. Då startar vi. Mm. Hej och välkomna till Fredagsprofilen. Jag sitter här med Mats Nilsson och även vår HD-expert i kampsporter, nämligen Joakim Borgud. Och vi ska nu prata lite mer kampsport. Vi har ju redan fått visat för oss hur det går till. Lite grann. Och nu är du nominerad till 4 priser här på Kampsportsgalan på lördag. Årets genombrott, årets mästare, årets förebild och folkets pris. Ja, ja. Det stämmer. Det är ju överväldigande. Det är väl något sånt ord man kanske får lov att använda nu. Som man inte annars kan använda så ofta. Men det känns helt fantastiskt. Självklart. För det är verkligen en ära och bara bli nominerad. Så får vi se om det blir några priser. Men förväntansläget var ju noll. Så att jag är jätteglad redan nu. Vilken kategori vill du helst vinna? Hade jag fått välja så är nog årets förebild tyngst faktiskt. Årets förebild är någonting mer på något vis, tycker jag personligen. Då är man en god människa också. Jocke, vilken kategori skulle du helst vinna? Jag får ju säga att det här är alltså folkets pris, att bli framröstad. Smäller ganska högt faktiskt. Ja, har du inte med om det? Ja, faktiskt. Men har jag legat... Nu ändrar du dig. Ja, lite grann. Men alltså, när jag har legat och tänkt på det så... Får jag välja 2 priser så tar jag folkets pris och årets förebild. Ja, du tävlar ju då alltså i både MMA och submission wrestling. Skulle du vilja förklara lite vad de sporterna är för någonting? Jo, det gör jag gärna. Enklast kan man väl nästan säga att MMA, då har du blandat thaiboxning, brottning och jiu-jitsu. Så att man slår och sparkar, man brottas och så försöker man böja saker på fel håll. Och i submission wrestling så tar man bort slag- och sparkmomentet. Så att man brottas ner på golvet. Och så försöker man börja någonting på fel håll, eller strypas kan. Jag är ju lite så här oinsatt i allt det här. Vad är det som lockar så mycket med de här sporterna? Bra fråga egentligen. Vad lockar egentligen med någon idrott? Jag tror, alltså intresse är någonting folk får. Det jag gillar, det är en fantastisk träning. Och det är mångsidigt. Alltså, som i MMA exempelvis, tröttnar på att brottas. Håll på med detta också. Ja, men då boxas jag istället. Eller så har jag kanske ont i knogarna. Ja, men då får jag gå ner och köra brottning och sparkas lite. Och sen så tycker jag det är roligt att bli lite skraj också. Okej. Okay. Men just det här med att du tröttnar. Du har ju hållit på med väldigt många olika kampsporter innan. Är det så att du tröttnar på en kampsport så tänker du ja, men jag provar nästa? Nej, det tror jag inte riktigt. Utan det är nog snarare att man har sökt, jag har sökt andra utmaningar. Liksom. Att jag, som jag sa precis, jag gillar att bli lite skraj. Och jag var jätterädd första gången jag stod på en judomatta. Jag var ganska skraj när jag stod på en brassjudomatta. Och sen så började det klinga av. Och då tänkte jag, då får jag testa någonting annat. Och nu är jag livrädd när jag går en mammatch istället. Så det är kickarna du är ute efter? Ja, det är det. Och lära mig att hantera det. Och känna mig själv i den processen. Men möter du någonsin några fördomar då från folk som tycker att du håller på med en helt galen idrott? Ja, det gör man ju absolut. Ja. Och det är speciellt och svårt hur man ska möta dem. Ja. Man ska aldrig försöka lura in att det är bra att få slag i huvudet. För det är det ju inte. Det behöver man inte ha någon hjärnforskare till. Men samtidigt är det en risk man väljer. Och det är en väldigt kontrollerad miljö också. Så jag vet vad det är jag väljer i alla fall. Vad är den allvarligaste skadan du har? Allvarligast jag har varit med om. Vill man få det att låta bra också. Nej, men mitt största problem är förslitningsskador. Alltså av det här ständiga tränandet. Så en höft som är lite som, ja, kan inte gå så mjukt och fint som det skulle. Och det kan vara på alla sporter. Precis, alltså i all elitidrott egentligen så tror jag att förslitningarna är det största problemet. Och sällan det direkta våldet som uppstår utan förslitningar. Hur vet man när man träffar någon som håller på med kampsport att den håller på med kampsport? Hur?
Jag tänkte säga öronen. Ja, alltså jag gör ju bort ganska mycket idag. Jag har öronen och nu har jag lite ögonskrugg också. Ja. Men öronen ser man väl kanske på. Men ofta är det snälla och trevliga människor. Så att träffar någon som är riktigt snäll och trevlig så kan de hålla på med kampsport. Tack så mycket för att vi fick komma hit och träffa dig. Tack själv. Och kul att ni kollade på Fredagsprofilen. Vi ses igen nästa vecka. Men innan dess så måste vi få veta när du tävlar nästa gång. Nästa gång det blir i slutet på april. Då ska jag ner till Schweiz och möta en jättetuff grekisk kille. Så det blir jobbigt. Det blir jobbigt. Mm. Lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket. Och er ser vi igen nästa vecka. Tack för att ni kollade. Ha det bra. Och om du känner någon som du tycker skulle passa som vår fredagsprofil, så är det bara att du hör av dig till oss på adress internet@hd.se.